Ja, nu ska vi se hur det här går. Nu ska vi lasta ur det här. Köra upp med vagnen. Ska se om jag kan få med när jag bär upp den här. Om det går att prova. Kanske går så här. Och se. Jag vet inte. Ta det här så länge. Tror du det går? Jag vet inte åka. Ta den där kan jag. Så. Och de. Vi ser va. Här ryms det grejer. Det är så lätt, fyra kassar och matsmart. Så. Kul. Låsa bromsen. Då ska jag se om den ger sig iväg nu då. Nu åker maten upp. Jag stannar där så länge jag ska parkera bilen. Kör en och samma film. Sen ska den här gå ända ner hit. Och då kan man ju faktiskt i framtiden köra in bilen här. Här. Och då blir det ju precis, här kommer ni att sluta rampen här. Det är nog 4 meter kvar. Varje session har varit 4,80. Jag tror det blir en 4 meter. Jag ska köra parkera nu då. Då får vi köra upp den sen. Helt enorm. Han är liksom 2 meter men är liksom bland de snabbaste på laget. Har bollkänsla. Han är intellektuell på handbollsplan. Så han har alla bitar. Ah. Reporter Susanne Andrén. Och nu är det finalklart även för herran i Australian Open tennisen. Det blir serben Novak Djokovic som ställs mot greken Stefanos Tsitsipas i årets upplaga. Det står klart efter dagens semifinal. Oh. Och det avslutar sport. Jag är in här. Radio P4.
I en direktsändning från Radiohuset i Göteborg. Här är Erik Blix med PM. Sådär. Jag ska sätta på mig mössa och så. Kan han vara där så länge? Så. Sådär. Ska vi köra upp vagnen? Nej, sen. Ska visas, jag tänkt. Det var väl ingen mer jag hade i bil. Nej. Ska väl vara allt, tror jag. Ja. Sen som sagt var. Fick man gå bära. Sen den går ända hit. Vi kan köra här, ska du se. Ja då, den går. Ända ner på parkeringen. Jo alltså. Vi ser vart den kommer ner här. Kan man gräva ur lite här. Fram mot den här stenhällen. Ta bort busken eventuellt här. Låta Linus gräva något tag in här. Får väl bli en stenmur där. Man lägger upp allt där. Får bli en mur där. Där de här redan är. Får bli en stenmur. Och då kan faktiskt bilen stå och parkera här. Man kan köra bilen hit in får han gräva. Gräva ur hit in. Jag ser den åker in nu då. Ser ni? Åker maten upp. Nu är det ju det om du ska paja vajern. Nu har man ingen broms. Han har ingen nödbroms nu. Jag går upp. Så på ett sätt är det säkert att åka med. Då har man nödbroms. Här kommer maten och allting. Fantastiskt, va? Jag vet inte hur många gånger jag har kört upp och ner. Jag har inte laddat batterierna än. Jag tänkte köra på se hur länge. Jag har inte laddat ett dugg. Det var ju fulladdat när jag började här. Så kommer maten här. Det är fantastiskt. Det fattas en bit där, men den går över det. Den går över. Den kör ändå dit. Så. Det får räcka. Jag ska stänga den. Så inte den går till. Titta vad smidigt. Och jag har allt på varandra. Slippa gå, det är bra tungt att gå i backen här. Inte bara det, om det är snö och halt. Då är det jävligt trögt. Nu har vi allt här. Hej då. Hej då.